Norlins från Södö som är ganska unik tycker jag. Och alla sjunger. Alla sjunger och spelar, ja. Vi ska här möta Stefan Norlin och höra storyn om syskongruppen Norlins som fick sitt genombrott i början på 70-talet. Våra föräldrar som träffades i en kyrkokör på Höga Kusten började jag sjunga och spela. Så att när vi var små så fick vi höra dem sjunga för oss hela tiden. Och det gjorde väl att det tändes ett intresse att sjunga och spela. Äldst var Leif, sen kom Sven-Olof, Lars, Sam och jag, Stefan, Jan-Ola och Hans David och Ingrid och Tommy och Elisabeth. Alltid när vi träffades hemma på helger och så var det sången och musiken som förde oss samman. Det var att vi var ute och sjöng mycket kring Stödetrakten och folk frågade, har ni inte gjort någon skiva som vi kunde köpa av er? Och jag ringde på Sveriges Radio då. Och de hade ju startat en ny skivstudio med 8 kanaler. Hej, det var Stefan Norlin i sånggruppen Norlins. Vi skulle gärna vilja få en tid hos dig för att spela in en LP. Alla hade ju ett instrument. Så Tommy spelade trummor, jag spelade gitarr och min brorsa Hans David, han spelade ju sologitarr. Och ja, det var helt otroligt roligt att få sjunga de här sångerna som vi hade övat på då. Hans Westman som var tekniker började spela upp den här för en skivdirektör som sålde på varuhusen och kallade för Interdisk. Och han blev också tänd på den här sången, gospeln som vi sjöng. Så att han kontaktade oss då och ville köpa över hela inspelningen. Och det fick han. Och han döpte den till Go Go Gospel. We'll have a time, we'll have a great big time over there. We'll shout and praise and sing that how we overcame. We'll have a big time. Det här innebar ju att vi kom ut i varuhusen och sjöng. Vi sålde skivor så att hela varuhuset stannade till när vi började sjunga. På en gång, på ett ställe, en stor stad i södra Sverige, tror jag vi fick ut 100 stycken på en enda dag så att säga. Och det var stort för oss. Efter Go Go Gospel-inspelningen så skulle Norlin spela in många fler skivor och turnera i kyrkor och folkparker. Men storyn med Go Go Gospel slutade inte riktigt här. Därför Göte Nilsson skulle aldrig glömma Norlins utan han tog det här masterbandet och skrev en lapp till Stefan Norlin och lämnade in det på ett mediearkiv. Här kommer fortsättningen. Masterbandet för Go Go Gospel var ju borta. Och jag trodde väl aldrig att jag skulle få se det någon gång. För det var så länge sedan vi spelade in det. Men jag letade på internet och hittade en intressant bekantskap. Och det var att Göte hade lämnat in det på mediearkivet. Och det stod en lapp om att till Stefan Norlin. De hjälpte mig faktiskt och digitaliserade det här Go Go Gospel. Bandet. Intressant för oss, för vi började då genast att digitalisera och jobba vidare med att få ett bra ljud på Go Go Gospel. Och nu finns Go Go Gospel med Norlins åter att handla i musikhandeln.